Så, nu befinner vi oss ovanför Årstahallarna här, någonstans. Men alltså, jag var i Paris en gång, så kommer man hem hit liksom. Ja, vi har folk... inga rejäla skrapor här inte. Nej, det är den där Folksam-grejen och... Folksam-skatteskrapan. Ja. Ja, den skulle ha varit mycket högre, men det var något som inte... Stockholm Årsta postterminal står. Det är inte många som spelar golf idag inte. Här i mitten har vi heteroskraporna. Hornstull. Vilka små hus de har. Det är såna. Take off. If I take off one, two, you're with one.